Då ska jag faktorisera det här. 49 det är detsamma som 7 i kvadrat. Som jag skriver här bara lite snabbt. Här har jag 7 i kvadrat gånger A i kvadrat. Det vill säga 7A i kvadrat. 64 det är detsamma som 8 i kvadrat. 8 i kvadrat B i kvadrat. Så det där kan jag skriva som 8B i kvadrat. Och Då ser ni att jag kan använda mig av konjugatregeln. Jag får 7A. Minus 8b. Förlåt, plus 8b. Sen blir det 7a minus 8b. Sådär.